Vi sänker ju skatterna på jobb, om jag inte har missförstått det, på 28 miljarder kronor ungefär. Vad är det för vinsten ni ser med det här då? För det första sänker vi skatten på lägre inkomster så att det alltid ska löna sig att jobba även om lönen inte är så hög. Det är en otroligt viktig sak, därför att i ett land som Sverige med ganska höga bidrag, då är risken uppenbar att man inte tjänar på att jobba eller på att jobba extra. Det andra vi gör, det är att vi vill sänka marginalskatten. Nu har regeringen höjt marginalskatten 3 år i rad, och det betyder att för många människor blir det mindre lönsamt att jobba en extra helg eller att utbilda sig extra mycket för ett lite svårare yrke. Och så kan man inte ha skatterna i Sverige. Tittar man på hur ni tänker finansiera det här, så tänker ni bland annat höja momsen på livsmedel med 2 procentenheter från 12% till 14%. Det här drabbar ju, eller kommer ju drabba då, de personerna som ni sänker skatten för, låg- och medelinkomsttagare. Hur tänker ni där? Att alla skatter har sina nackdelar, men skatter behövs. Det ska man också vara noga med att säga. Jag är ju bekymrad över höga skatter, men skatter behövs för att få in pengar till statens viktiga uppgifter. Där ska man inte tveka en sekund. Då ska man använda skatter som är mindre dåliga än andra skatter. Och när vi nu finansierar våra skattesänkningar och finansierar våra rejäla resursökningar till försvaret och polisen och rättsväsendet, då använder vi också momsen. Så vi höjer den lägre momssatsen med 2%. Det är några tior varje månad för en vanlig familj, men det är viktiga pengar.